että sanoin vielä saattaa treenarina klara spelare sen juniorutvecklingslinjen som jag formar. Börjar med samarbetsavtalet som har slutits mellan FC Inter Turku och Ekenäs IF. Det är ett farmavtal mellan FC Inter Turku och Ekenäs IF AB. Och ett samarbetsavtal med Ekenäs IF RR som betyder för juniorer med World. Peter Haglund IF, vad betyder samarbetsavtalet för IF? No samarbetsavtalet så betyder vi har ju tidigare haft det med IFK Mariehamn och har goda erfarenheter att det kanske inte konkret syns så hemskt mycket på ut direkt åt er här, men att internt så är det en jättebra grej som vi tycker att ha fungerat bra, och nu har vi inlett det med extra ytter här och ska utveckla våra egna spelare och utveckla oss själva på det sättet. Så tror vi på det här konceptet, att vi har ju lovande spelare nu, som en spelare han har tagit redan till sig där, så att Sättra heter det, som har haft möjlighet att gå vidare och vad heter det, så jag tror nog bara positivt på det. Jami Valenius, FC Inter Turku, tätä yhteistyö merkitsee teille? No tietysti me ollaan kiitollisia, että me saatiin tämä yhteistyö aikaiseksi. Me tietysti seuraan tarvitaan yhteistyötä jonkun seuran kanssa, mikä tekee. Meillä on hyvä toiminta ja hyvä junioritoiminta, ja meillä on paljon hyviä omia junioreja, ja meidän pitää myös mahdollistaa heille peliä tai jossain, mikäli he ovat siis sen tasoisia. Tietysti ehkä katso sitten, mitä he tarvitsevat. Ja tietysti me tulee olemaan varmaan aika iso rinki, ja me pitää pystyä käyttämään pelaajia jossain ja toivottavasti heiltä. Että toisaalta taas mahdollista EIFin, mikäli heillä on sellaisia pelaajia, mitkä lähtee mennä liikakentältä ulkomaan, että heillä on myös askel siihen suuntaan, että on niin kuin molemmin puolinen niin kuin hyvä asia. Nej, tyvärr så är det så nu att det farmatalet är en ny regel i år, att det är närmast pratar vi om klart att flytt kan ju ske och samarbete sker säkert mycket mellan föreningarna, men att farmatalet innebär endast flytt från ligan ner till division 1, så farmatalet är nya lager på avtalet, så att vad heter det? Det är nog ett som Jami sa, att ha någon spelare som inte ryms med i deras lag och behöver speltid och deras kapacitet räcker att spela här, så breddar vi också på vår trupp också på det sättet här. Betyder det att Kjellman ändå kan synas på plan? Det betyder att Kjellman kan också synas på plan här. Joo, ehdottomasti. Että jos ei meillä suoraan avauksia, niin sitten on näitä paikka, missä voi pelata. Tietysti kasvaa meidän harjoituksen muuta, mutta on kuitenkin mahdollisuus pelata. Että ei ole mitään jälkeä ottaa pelaajaa sisällä ja sitten keskittyy vain harjoittelemaan. Pelaajan pitää pystyä pelaamaan jossain. Ja tämä myös mahdollistaa sen, että se on voi pelata ihmisiä tuossa hinta. No, långvarigt, det är liksom på det sättet där att det strandade på oss samarbete i Mariehamn, utan det strandade på det att det var landstinget där som satt vissa krav på att IFK skulle då samarbeta med ett åländskt lag. Och där strandade att på något sätt så vårt samarbete med IFK Mariehamn har varit bra och vad heter det. Så att det har inte blivit skilsmässor på något sätt på grund av några skilsmässor. Hur vanligt är sådana här samarbeten mellan lag inom fotbollen? Det är ju klart att vad heter det?
ska man utvecklas som klubb så, så bör man ju samarbeta. Både uppåt och kanske också så att samarbeta lite mer åt Ingo i fjol. Och vad heter det? Det är ju nog viktigt kanske närmast också nu för Inter i och med Åbo. Föreningarna Åbo gick inte så bra med förra säsongen. Att det blir nästan följande på den nivå som de har möjlighet till samarbeta här på det här området. Och vi ligger ju jättebra till här med Helsingfors och Åbo. Kyllä tämä on aika yleistä Suomessa. On tehdään seuraavien välisiä yhteistyösopimuksia. Varsinkin tämä on niin tärkeä nuorille pelaajille, että se mahdollistaa myös sen. Kaiken kunnioksi Suomen nuorten juniorisarja, mutta se ei välttämättä 19-vuotias enää tarvitse aiemmin pelejä, että se tarvitsee miesten pelejä, mitä korkeamman taso on, niin aina sen parempi se on. Mutta on erittäin yleistä. Onko se jo just niin på samma sätt att ni är ju också så brukar utfanden till andra klubbar. Det är kanske inte aktivt har vi räckt ut något på det sättet, men kanske då att också att nu följer vi ju alla med varandras klubbar och kanske då inte att vi gör relativt bra jobb här och kanske lite via Benjamin också så öppnar vi det här samarbetet. Vi har nog haft ganska långt fokuserat på vårt eget jobb, men att med det här alternativet kom så klart att vi var med i det. Så att inte det är en stor förening som kämpar om medaljer på FN-nivå. Vi får vara med och delta i en sån verksamhet så ska vi vara nöjda. Och att inte vi har oss med det. Så att man inte ens spelar till tala innan, är det då på resten av säsongerna som man pratar om? Det är då man spelar alla dagar. Just det. Ja. Det är ju nog som spelar varje dag så att de har vi. Om man orkar. Molemmat seurat samankaltaisia seurat. Molemmat seurat haluaa kehittää omia pelaajia ja nuori pelaajia edustusjoukkueeseen. Siinä mielessä meidän ajatusmallit on niin samantapaisia. Mielestäni sopii niin hyvin yhteen. Me katsotaan seuraamme toinen toisiaan, niin me seurat on niin kuin samankaltaisia ja ajatusmaailma on samanlainen. Treenaa frågan. Säsong 2016. Vilka treenare kommer vi att se i Eta Hagen? No JIF kommer vi till se det på det sättet att nu kallar han de gamla treenaren Jens Matsfolk. Han fortsätter då till vad heter det, nästa år och han får då Karo Virtanen som kanske alla har hört så då får till IFK Mariehamn och han far häst i nästa år kommer till Stefan Strömborg som då i dagens läge Åbo FKs tränare menar kommer då till komma över till oss. Sen förstärks ju liksom träningsteamet då med Juha Teoranen som är ny på fyssidan. Kommer att ansvara för fyssträningarna och den här grundtidsperioden. Och så har vi Danne Westerlund som kommer att fortsätta på akademisidan och ansvarsområdet för det. Och sen kommer ansvarsfördelningen till vad det delas upp. Jens kommer också ta lite ansvar på spelarutveckling och ungdomsledare och försöka fortsätta där som vi slutade i fjol ganska långt. Vi har en viss grej som vi försöker köra in i den här föreningen, den ska vi fortsätta med också i fortsättningen. Jens Matfolk, EFN, kommentarer på det? Nej, det var väl ganska självklart att vi skulle fortsätta det som har varit orsaken till att vi inte har gett ut. Någonting har ju varit att vi har sökt en modell på hur vi ska fortsätta nästa år. Vi har haft flera långa möten där vi har sökt, vad ska vi säga, alternativa lösningar. Jag tyckte inte det var
på det viset möjligt att fortsätta med Karim, att han tog steget dit och kommer att jobba säkert mera på Åland. Man måste vara två tränare i divisionen, man kan köra liksom allt ensam, det lurar mig. Man måste ha ett bollplatt, man måste ha en kollega, man måste kunna samarbeta. Så att det har hängt mycket på den här, liksom, att vem ska komma in och jobba med. Hur tänker du då om sådan så att ni har jobbat i den nya modellen Chile, den nya modellen på Ålgkörning? Det kan jag också förstå. Det är det att vi förstärker i vårt ögonsteg. Vi tror att vi är starkare med att Jens får en tränare. Jag har varit med honom nu hela säsongen, hela tiden. Konstant. Och sen att vi har också en fystränare så att vår liksom idé med föreningen, att vi får en första förening, och då måste vi kunna ge så bra träning som möjligt för våra adepter. På det här sättet tror vi att vi har ett starkare träningsteam i år än vad vi hade i fjol. Så att vi har förstärkt det på vad heter det, på flera plan. Alltså från Strömborgen, vad får man för roll? Alltså, har han en större roll än vad vi har? Vi kör ett delat ansvar på det sättet där att han har ett större roll som vad heter det. Vi har ett ännu, Stefan Strömborg skulle vara här idag, men han är på kurs i Estland och vill sen kontakta honom, så då är det från måndag vidare så får ni kontakta honom. Men att det kommer nog vara delvis ett delat ansvar och kanske vi kommer ut med det lite senare sen när vi har hunnit träffas alla tillsammans ännu, så att vi har ju olika delansvar, tränarna och allt ner till akademin och vad heter det, ner till B17, så att vad heter det, så att vi är ett starkt träningsteam och ansvarsfördelningen kommer säkert att falla på sin plats här inom kort. Ja, Juha tuli mukaan tänä vuonna, tulee mukaan, miten se tapahtuu, mikä taustalla? Kuulin, että täällä mahdollisesti olisi tarvetta fysiikkavalmentajalle ja sitten otin Petterin yhteyttä ja käytiin läpi mitä ajatuksia mulla on, että miten sitä voisi toteuttaa, ja aika nopeasti sitten löydettiin sellainen yhteisymmärrys siitä ja nyt ollaan jo päästy aloittaa vähän se enemmän noiden junnujen ja akatemiapelien kanssa. Mutta oli helppo päättää, että tulee tänne näin, kun tosiaan ajatukset meni aika hyvin yhteen siitä, että mitä täällä halutaan ja miten itse näkisin. Ja tosiaan itse en ole ollut fysiikkavalmentajana futisjengissä muuta kuin ihan lyhyen aikaa Liettua pääsarjassa viime vuonna, mutta sitten on niin kuin junioreita valmentanut ihan pienistä junioreista A-junnuihin asti. Sitten viime kaudella olin nelosdivisioonissa päävalmentajana Orimattilassa. Nyt sitten löytyi tätä, mikä on sitä ominta osaamista, tämä fysiikkapuoli. Eli sä olet tehnyt niin on first woman, joka on fysiikkapuoli? Kyllä, joo. First woman, joka on fysiikkapuoli. Ganska långt är det så att förebygga skador och få en bra grund på träningen. Nu har vi också haft det tidigare, med träningsmängden nu på ett år har ökat ganska mycket. Och det är så att om man hamnar och som Jens då i fjol på, man får köta lite allt, så blir det kanske för stor börda på en, och nu får man fokusera på det här, på fotboll och Juha får fokusera på det och se till att vi får optimalt, att alla spelar
så många matcher som möjligt och vi har skadefria och har en bra grundmeriker i nästa års serie som är ganska lång och vi har ju en precis som är ganska lång på det sättet att han har möjlighet till få de fysiskt bra skickade spelare så vi är beredda från start i år till börja plocka på det sättet. Där finns ju, om ni får fylla på så finns det många saker som sker utan fotistrerat. Det är inte bara det att man kommer hit och sparkar boll utan man har ju spelare som är olika skedar. Någon har just skadat sig i matchen före, någon annan har skadat sig för två veckor sedan och i olika skedarna sin det här en återhämtning och just här kommer någon fyrstrenaren också att den här fyrstrenaren som ögar den som det som bevakar den här skadade spelaren liksom återhämtning och låtsar spelaren få fas i en fas till följande fas och kan ta ett beslut att den här spelaren är nu redo att liksom igen vara aktuell för matchspel och vi får liksom en sakkunnande helt enkelt på det här området att nu ska han göra det, nu ska han göra det och de har en egen tränare här liksom i samband med våra tränare också att det är inte liksom det att jag kollar här inne att jag tänkte göra idag så berättar de att okej, det låter helt okej och sen kör jag ändå den här fotisdelen och den här skadade spelaren ska liksom sköta sig själv. Och alla fotbollsspelare så är nu världens bästa på det här att sköta just en sån träning själv. Vissa gör det bra och vissa är helt enkelt inte alltid lika bra. Så är det bara. Hur är det sådär överlag, Jens? Vad tycker du om det här att samarbeta med Strömborg? Strömborg. Det här är alltså jag tror väldigt mycket på det här. Alltså dels så gillar jag det här alltså samarbetet, att man är ett team helt enkelt. Man fattar gemensamma beslut där det givetvis ska få finnas olika åsikter och man ska jobba sig fram till olika lösningar. Och sen så tycker jag om det här att jag tror att vi kommer att oftare ha två tränare på plats än vad vi hade i fjol. Som då är liksom knutna specifikt till här laget. Och Steffos, det här bakgrund tycker jag också om. Alltså han har jobbat i Liban. Han har också specialkunskaper lite i fys och så här. Så snackar vi båda svenska och vi har säkert en ganska gemensam syn på just ledarskap och samarbete. Så att jag tror faktiskt jag har stora förhoppningar, så kan man kanske säga. Hur kan du säga att det är just han som tyder? Det är ju det att tränarplatsen är ju så himla stor på det sättet och finlandssvenska tränare så är det ju heller riktigt att växa på trä på det sättet. Och, söker ni en finlandssvenska? Det är ju alltid lättare att jobba med samma språk och många spelare så har ju också svenska som modersmål. Och vi också har ledningar svenska som modersmål så klart att det är betydligt lättare att jobba med eget modersmål än med något annat sätt. Så att vad heter det så, nu är det ju en fördel. Det är en sån som söker ett sånt här jobb. Och Jens är ju, eller Steffo är ju känd för tidigare att vi har haft ett samarbetsavtal på år i IFK Mariehamn. Under den tiden var Steffo tränare också i Mariehamn. Så på det sättet så, vi vet vad vi får. Vad sen kan jag nämna att Steffo också och jobbade i tid. Det är till som man kan vita när det hittar också. Det är också en syneffekt som är viktig för vår resa. Vad är det nu, Jens, med tanke på att det här var den första säsongen när du ledde en nyårsmänskap den här följande säsongen? No, vi vill ju bli bättre. Det är nog alla fakta att försöker det bli bättre så far de andra förbi i toppen.
några tankar har jag om hur vi ska kunna bli bättre och hur ska vi kunna justera vårt spel när det gäller det att snacka ihop de grejerna med Steffo. Vi har gått om till här i december att det här brainstorm och sedan så handlar det förstås mycket om att man måste hitta spelare som passar för oss, som passar i det spel vi tänker oss att vi ska spela. Det här, vissa spelare har lämnat och de ska fyllas, men världen är full av hockeyspelare, så att det är liksom just det som jag oroar mig för. Alla förstår att vi kommer att ha tillräckligt med spelare, men att de ska också passa in. Varför är det spelare som du söker från Blackie? Nå, det är väl ganska klart att säg så här att försvinner en Kaufman så måste du hitta en annan spelare som har, ska vi säga, offensiva spetskunskaper med allt vad det innebär. Att är det bra att göra mål, är det bra att dribbla, är det bra att passa? Det har kanske inte avgörande betydelse, men det måste ha ett område som den ska kunna sticka ut på. Kjellman försvann, det betyder att vi måste ha en anfallare, det är alldeles självklart. En anfallare ska kunna göra mål. Och ser man på vårt spelsystem så, som har varit egentligen med en ensam anfallare, så ska den här anfallaren kunna spela med ryggen mot motståndarnas mål och vara bra mot djupet, men också kunna täcka bollen. Så här, så det är ju sådana här saker förstås. Så man ska kunna driva sig och kunna komma hit. Det är också viktigt att fungera i gruppen. Vi har en bra grupp. Hur ser det ut rent ekonomiskt? Finns det mera pengar att spendera? Ekonomiskt så hoppas vi att de pengarna som vi ska använda nästa års vajtiden kommer. Så att vi har ju hårt jobbat ihop de här pengarna för nästa år. Ekonomiskt så klarar vi oss relativt bra i år och med relativt låga kostnader så säkert överlägset läggs ut allihopa. Och det är klart att far det bort någon så måste det komma någon istället. Och vi har en budget som vi måste hålla och med den budgeten kör vi och hoppas att vi är ett topplag. Men du sa att ni klarade relativt bra under det här året, vad betyder det? Relativt bra är det på det sättet att vi hade inget underskott i år. Men har ni liksom ungefär ekonomiska muskler som förra säsongen? Samma muskler som inför fällen som förra säsongen, och kanske lite kan bli rätt upp också, lite upp och sånt. Det var för att kolla viljan inte på våra egna, som vi gärna vill. Vi visar upp som är klara för nästa år. Sen har vi samsatt i Moskva fortsätter för nästa år. Juso Aalto fortsätter i EF nästa år. Vili Roivainen fortsätter i EF nästa år. Jonathan Jentti fortsätter i EF nästa år. Och Mamma Jukonade fortsätter i EF nästa år. Sen förhandlas det med flera spelare. Så att det är de spelarna i dagens läge som vi har klart med och sen har vi gjort. Så kallade akademikontrakt är det de nämner inte jag mina namn, men att vi har idag sex akademikontrakt som alla heter i och det är unga lovande spelare som vi kallar till akademikontrakt. Men från fjolårsdomen så var det 20 stycken som vi har i det här skedet. Då om vi tar Johan och standard i följande EM och Torbjörn. Ja. Fanns det väl några andra alternativ heller? Att det kan man ju sluta nu, när vi nog en gång är på gång här, så kan man ju lämna det här käppen. Jag slutade serien bra i fjol och hoppas att vi kan bygga vidare på det. Kanske köra Leicester i Premier League och toppa serien. Nej, skämt åsido så inte fanns det sagt några andra alternativ. Det ska bli roligt att köra igång. Osäker du så? Det är upp till tränarna. William Lindqvist, ledare, fortsätter i ett år till. Ja, det känns bra att skriva på ett år till. Det var ganska lätt beslut ändå. Det känns bra för min utveckling att stanna här ännu ett år. Ja.
Det blev att han tror att han är så det liksom är klart att så då skulle de gå upp med Chelmarna. Där är det inte bara på insikt. Något definitivt på det sättet att det är en match för att jag har varit ute eller varit hemma i USA och kommit hem den hit tillbaka i nästa vecka så då förhandlar vi med honom och vad heter det, Ville har en liten skada bland annat så att han vill inte definitivt säga någonting vad han gör förrän han vet vad han ska skada i hösten så att vi måste acceptera också. Vissa kan säga lite tidigare jo eller nej och vissa måste ha tid åt. Säsongen var hård och tung och som jag sagt tidigare också här att man måste få ge tid åt spelarna att fundera. Det betyder inte att jag har varit aktiv med spelarna utan som det kanske har kommit fram att vi har låtit dem vara i fred utan det är nog så att största delen av våra fjolårslag har haft ett kontraktförslag och några har tagit det redan vid det här skedet och några funderar och några accepterar inte så att det heter. Så att det är spelets gång i fotboll och när vi har gått igenom den här vad heter det, rumban med alla våra egna fjolårets spelare så då vet vi vad vi har för luckor att fylla och då börjar jobbet där och det har nog redan börjat också på det sättet att vad heter det så att inte det jag ville vilja la kommer inte att fortsätta med oss så att där söker vi en målvakt för nästa år många målvakt så det är Kaufmann, Viljala, Bergström och Fjellman? Ja, när Viljala så är det vårt eget beslut på det sättet. Men de andra tre som har Fjellman? De andra själva har fått kontraktförslag och vi ska vara intresserade av att ha dem kvar. Det är klart att Benjamin får ju samband med det här samarbetet. Så att jag tror att vi har Benjamin också kvar. Jag hoppas att han får spela i ligan men att jag tror att han också kommer till att vi ser den här också på centrumplan i sommar. Lauri har studierna och haft en tung säsong till Pella från Helsingfors. Och har valt att lite varva ner det här året nu och vad heter det precis att och Kaufmann såklart med hans säsongen där så hade han en sån här som vill ha honom sånt händer. Samtidigt måste ju nog vara nöjd, alltså när spelare går till ligan från EF så det är klart att på ett plan kan du vara missnöjd men på ett annat plan måste du vara nöjd att vi liksom visar att vi är vår verksamhet. Är tillräckligt bra att härifrån kan du komma vidare, att det här är en bra plats liksom för att spela. Att lika viktigt är det när vi söker nu nya spelare utifrån att kunna visa att hej, att kom hit, att det här är en bra språngbreda. En, två säsonger här och sen kan du spela där. Så en notis i Vestis idag om Alexander Jonsson hade haft en avgörande roll i norska kvalet här. Att hans resa i Europa startade hos oss och det är ett bra exempel bland andra. Att den här nivån liksom som vi håller här så fungerar att man trycker ner det här ifrån. Man tar fokusera på fotisen. Truppen är tillräckligt hård för att utveckla så vidare och så vidare. Att det synnar de far men på ett annat plan så måste man gratulera dem att de har jobbat hårt och förtjänat. Där ser vi. Sen kan jag tycka att det är synd att en 22-åring varva ner i division. Det är så personliga rörelse. Vad är då målsättningen för att den ska bli bättre? Vad är det för? Nu kommer vi ju till klart att vi måste ha målsättningen att vad heter det, de satsningarna som vi har nu här i år jämfört med fjol också både på tränarsida och säkert också på spelarsida så vad heter det så kommer säkert att det vara lite högre än vad vi hade i fjol och då vill vi också se från föreningens sida att det ger resultatet. Och det är klart att vi kan inte klandra på slutet av säsongen men det kan hända att vi hoppas att vi kan börja bättre än vad vi började i fjol. Så då är vi säkert också på övre halvan av tabellen i division 1. Man måste ändå komma ihåg att division 1 är en jättehåll serie.
vi spelade med hårda lag och marginalerna är små, så att man kan vara där nere men man kan vara där uppe också, så att men åtminstone så vet vi nu att vi kommer vinna över dem som steg, och vi spelar oavgjort på slutet mot dem också som steg, och vi, de som blev tredje i serien slog ut 4-1 här på hemmaplan här på hösten, så vad heter det? Vi vet att våra egna pojkar här också har under säsongen mogna till division 1-spelare, så att vi ser en förhoppningsvis på säsongen nästa. Så nu kämpar vi på den övre halvan. Den här frågan är lite retorisk, men hur viktigt är det att ha en satsat i Moskva med ett år till? Nå, klart att som de som vi hade här på listan, så att vi har ju ingen på listan som inte vill ha, utan att alla har ju något gott, och Sansa har ju vad heter det, det går att han sitter på en enorm erfarenhet och lite trygghet i laget, och Juha ska få jobba speciellt med Sansa, så att vi kommer till två honom och spelar så många matcher som möjligt, och han behöver kanske en liten specialträning som kanske alltid är med laget, och det kan hända att det kan se tokigt ut, men när man kommer i den åldern som Sansa är, så måste man jobba med kroppen så som kroppen känner att det är. William och Sansa kan inte träna samma träningar, så att det är självklart sak, och det måste man bara acceptera när man tar en spelare som Sansa är med laget. Jag tror nog att alla inom laget också är jättenöjda att Sansa fortsätter att få till. Vi hoppas att han också fortsätter där som han slutar i fjol. Mycket arbete görs det nu i kulissen för att lära nya spelare. Har ni fått andra till den spelaren? Oj, det är mycket roligt. Alla dagar, alla kvällar, alla helgar. Jag vet inte hur jag går fritiden. Ja. När ska vi se på det sättet, måste förklara det finns det på det sättet, men vi önskar att vi har laget klart så snabbt som möjligt, och vi önskar ju också tränarna, men att har vi en större panik att i princip i början på januari så startar det på allvar, och nu drar Juha lite fysträning och håller ända till julen upp konditionen och pojkarna och jobbar sakta, och Jens serva familjen och kommer med i januari, så att vad heter det, och Steffo kommer också med i januari, och Juha och Danne sköter nu träningarna till dess, så att vad heter det, men att i januari så kommer nog redan kunna komma ut med nya kontrakt, och kanske här innan december tror jag att vi kommer till förklart med våra alla egna spelare, så att vi vet var vi står. Så att. Det var ju den första säsongen i ettan med oss väldigt länge. Det kan få att ni har ett års erfarenhet i Jackarmen. Kommer den att förbereda sådana inför säsongen att se annorlunda ut? Man har inte visst det, så visst är det kanske inte vad som hände sig i ettan. Jo, att hur ser det ut nu? Var när ni satt här för ett år sedan? Ja, när vi satt här ett år sedan så var vi kanske jag närmast var kanske riktigt förberedd att serien var så hård, och vi får in i den här krisen med kanske för dåliga lag, och vi kommer nog till ha trendsmatch. Matcherna kommer till vara säkert betydligt högre nivå. Det har varit önskemål här från vad heter det, tränarnas sida, att de vill ställa hårdare matcher under krisen, och det jobbar vi på nu, att nu har vi det fastställt på att vi troligtvis spelar vi två matcher mot Hittari innan seriestart, och vi har också inbokat en match mot IFK och Mariehamn, och sen försöker vi få några andra ligalagen, och att vi är faktiskt förberedda det här året när vi kommer. Att i fjol spelade vi väl ganska mycket mot division 2-lag, och det kommer nog också att spela i år, och vi har 34-4 i målpunkt när vi får in i säsongen mot den här division 2-lagen, och vi trodde vi var bättre än vad vi var. Så att skillnaden var ganska stor mellan tvåan och ettan, som vi var kanske riktigt förberedda på. Nu ser vi att vi kommer att spela mot division 2-lagen, som vi kommer att säga det. Det är typiskt vad som går i sådär, kanske.
No tuohan vielä. No eikä me sitä No vi får ta sig det fast till de andra tjuhar vet ett Raseborgs derby med BK som vi ordnar en happening. I det man gör lycka, det var 500 personer som har sig på den sorts. Så varför inte kan vi ha det i år också? Det är klart att i perioden är det till exempel att ha fokus på anfallsspel så kan det vara arbetsmöte mot division 2-lag där man kan förvänta det ganska stort boll innehav och försöka jobba med vissa grejer. Så att det är liksom inte det som är fel. Problemet uppstår sen när man spelar kanske 7 matcher av 8 i säsongen. Det är något ganska dåligt förberett av division 2-lag. Så det liksom kan utmana på något plan. Varken fysiskt eller liksom spelmässigt. Så det var en missvisande bild av det. Men vi har lärt oss. Hoppas vi. Mycket på här på hösten nu i, tillsammans med juniortränarna och junioransvariga och några andra i styrelsen och en så kallad grön linje som kommer att komma ut i nästa vecka så kommer vi till troligtvis få ut den färdig med den gröna linjen och den bygger allt från sexåringar upp till herrlaget och det har varit en efterlängtad grej som vi har jobbat på med nu och det ska bidra till att nu har vi fokuserat ganska mycket på herrlaget, akademilaget och det här vad heter det, äldre kanske U-laget och nu fokuserar vi ännu djupare för att vi ska kunna bygga upp en bra grund och det här samarbetsavtalet med Inter är också en grej som är vad heter det, gynnar junioren att jag kommer att ha ett samarbetsavtal på och som jag hörde här på tidigare också på juniorsidan med Inter och KF så vi ska styrka vår juniorverksamhet stöd på det sättet och ta kunskap därifrån vad de har till oss och det bygger ganska långt på det att i ordalaget är så att vi satsar otroligt mycket på spelarutveckling och på individa spelaren och utvecklar den och som vi har här exempel William och Benjamin och många andra unga som vi ska få fram flera stycken av och som är på kommande unga lovande spelare. Vi satsar på tränarutbildning för juniortränare. Vi kommer till lite hjälpa till från tränarhåll här också. Jens och Steffo och många andra också till skola våra tränare, yngre tränare och ge dem också den kunskapen vad de har här nu på här sidan så blir han Eriksson på yngre sidan. Och sen får säga att här laget är enda laget som spelar 40 konkret för att vinna matcher och allt från akademilagen och neråt spelar för att utveckla spelare och klart att vi försöker vinna varje match men inte på bekostnad av att vi har en enormt stor dropout som är ganska vanligt i fotboll i dagsläget men kommer lite högre upp. Att det är nog tanken och vi har haft med sju tränare har varit med i den här arbetsgruppen som vi har jobbat. Vi har säkert 15 tränare allt som allt. Men sju tränare har varit med i arbetsgruppen som har utarbetat den här linjen. Och vi tror att den kanske inte ger resultat i år, men att den ger resultat kanske efter 5 år. Så att det är det som den här gröna linjen bygger på. Frågor om den. Samarbete, jag kan säga att samarbete som något där var, tycker jag något media skrev att vi inte samarbetar med Västfyra men att Vattetue skrev in också någonstans att vad heter samarbete med Västfyra fortsätter där det finns för föreningen behov av det och finns det ett behov av det och vi klarar det här tycker på egen hand så då sköter vi det i egen regi. Med att den gröna linjen kom så
så betyder det inte att inte samarbeta med de andra klubbarna här i regionen, alltså BK, IK, HIK. Så att samarbeta fortsätter nog.